Är det samma storlek? Ja, jag tror det. Jag ska titta i den. Ja, den känns ju. Det verkar som att jag håller runt under fötterna, om man säger. Det verkar runt. Det är som lätt, det är lite grann så. Ja, måste det vara så? Ja, jag kan inte ändra på det. Nej. Men den sitter underbart. Gör den? Ja. Då var det en som är redan platt här. Så vet jag inte om man ska ha, om den sväller ännu mer, att jag får. Jag känner, sitter det stora Det på den? gör inte Ja, ont det idag. sitter, nej, men det sitter spänt här. Så jag ska göra den lite grann på er på insidan. Ja, så att när jag blir 2 år yngre kanske så. Ja, du vet, ta den med. Jävlar, den är konstig. Ja, men han får man sig lite till. Ja, men den är så, den är liksom inte okej, så. Den Jag kan nog göra 25 purretter på den. Ja, den är underbar. Den är. Ja, men den känns Den känns jättebra. Kanon känns den. Om jag gör så att jag tar den sulan i den då, om du förstår. För den kanske som inte är helt okej. Du vet. Men han är ju alltid sväng lite. Alltså, är han så sväng? Det känns ju lite bättre, ja. Du vet, det är ju lätt. Den är inte skön, den, att jag har den i, det är bara för att. Den är mjukare. Den är inte skön, nej. Den, det är inte. Nej, den, det här är nog bättre, den är godare, vet du. Och de här är godare i här. Men inte så höga klackar. Nej, jag tänkte ta den egentligen. Jag tänkte ta det på den där grönde gästen, men den fordrar ingen hög klack. Den kan jag göra låg klack. Ja. Skulle jag göra den låg klack så skulle han titta ut med rädd. Ja, och då är det ju fel här. Då blir det ju galet. Det blir galet. Ja, då får jag både häls både fram och bort. Det är ju det för fullfört. Vad har du för nummer på det? Extra bred nu. Det är nummer 40. Är det 40? Det räcker 40? Jag gjorde lite extra bred här. Ja. Och så är det lite rakare här. Ja, då kanske du kan göra lite. Men så just det, ska du ha lite det. Lägg jag på så att jag visar hur jag gör. Ja. Men det var ingen nöjd. Nej. Se, den går nästan ner upp. Mm. Inte den handen. Så, kör fan foten. Jag har gjort det. Har du? Och så tar du tillbaka. Har du ett litet ben? Ja, lite ska ha ett litet ben. Ja, du får inte köra för mot med tårna. Ja, då. Och den går en avgård och det är inte nyttigt. Lite jobbigt, ja. Då skulle du kunna tänka dig så. Alltså, fast med en annan sula? Ja. Nej, det är inte det. Är det den sulan där? Den här är större på något sätt. Jag upplever den som stor till denna. Ja. Fast den borde vara liten. Menar du att den var snöd? Man kan inte snöda tillräckligt, ser vi? Ja, den. Men han verkar ju titta på det där. Men den är stor så. Jag ser den på längden. Ja. Ja, nu ska vi där. Vi ska se vad det behöver. Jag tar den till. Är det 37,5 år normalt? Ja, men den har nog 38 kanske. Jag ser om den har någon. 37,5 år brukar jag vilja ha. Det är det som är besvärligt. Jag tänkte 38,5 är den. Ja, 37,5. Ja, 38. 37,5, 38. Det var så.